Så da skal jeg ta og gjøre rent her. Jeg hadde tenkt å begynne å anvende meg av printen og sånn. For det blir så rent efteråt. Så jeg tar så skje i gang. Og hvorfor ikke kjører med høytrykkstvetten? Det er bare for at jeg slipper å bøke ut kjernen og å ta inn når jeg tvetter her inne med høytrykkstvetten. Så blir det at man tvetter nesten hele verkstaden. Så når man skal tvette sånt her. Og som ni ser så blir det helt så rent. Man kan nevne prins til veldig mye. Men jeg återkommer med når jeg börjar närma mig slutet. Så det är då jag har torkat då det är fästet. Både där, inemellan och här. Det är helt fint även inemellan. Och även här inne har jag torkat runt om här och där. Så nu har jag bara gjort en liten sandsakning på det här slaget också. Nu är det dags att ta ut armarna och det och tvätta det. Så jag tar så kör igång och tar ut det. Och då ska jag ta så tvätta av armarna här nu. Så nu är det kolvarnas tur att bli tvättade. För er som undrar, den här kolven verkar vara max inne, så antagligen så är denna kortare än vad den är, eller så sitter det ett helt stopp i. Så nu ska jag ta och köra in kolvarna. Så har vi skrivit den här bussningen här, så det jag ska göra är att jag ska slipa slätt och sen ska vi försöka dra ur den. Så att, ja, jag gör det helt enkelt, så kör vi på. Så, så täcker vi för så att vi inte sprutar på någonting. Ja, så. Så, då var det slätt där. Så, vi ska försöka få ur bussningen vi har här. Vi försökte dra ur den, men det är så himla lite kvar på den, så det blev så himla liten kant kvar. Så vi har knackat ur den på andra sidan, vi ska se om vi kan knacka ur den här också. Så. Så mycket var det kvar av den. Så, vi ska även ta ur bustningarna här då. Nu ser jag. Sen ska den lossna där, va? Ja, där var den. Då tar vi nästa. Så, nu borde den släppa. Upp! Där kom den. Släppa den nu tycker jag. Så. Fin form på den. Så har vi den här längst ut då. Så. Bra. Då var alla bussningar ute. Så. Vi ska kapa till några hylsor så vi kan pressa i bussningarna. Så att vi gör det.
Så då hade vi de två där. Så lägger de på svarven så svarvar Claes till dem. Så vi ska slipa örat lite så vi kan svetsa det sen. Så vi ska ta oss för att göra en bussning så vi kan svetsa fast på den här armen. Det blir ju fyra stycken vi behöver ha så att vi kör på. Så, då ska vi se om vi kan pressa i bussningen. Så, får vi se om det funkar. Det blir nog bra. Kanske på gränsen till för skulle servat ett skär till, men nu sitter den fast i alla fall. Så vi ska ta och svetsa på ett par de här svarvade hylsorna här. Bussningarna går igenom, ja, så de går ända till insidan. De går utanför de här hylsorna och in. Det fattas tyvärr lite film. Jag fräste ur dem här. Vi hade väg dem på ett ställe. Vi tar och kör på, va? Ja. Och svetsar i dem. Vi nästar lite. Får vi se om det blir bra. Så, jag tar ner och kör upp lite och så, vi ska bara ta och värma upp det lite grann. Så där. Ja, vi tar den andra och kör den. Så blir det bra. Ja. Så, vi får se det. Jag får kanna till imorgon. Normalt sett så brukar man vilja svarva en liten midja. För den där kan bli rätt jobbig att få ur. Men vi får se hur det går. Det får bli som det blir. Ur skärran på något sätt. Så då, vi tar väl och nästa den upp. Ja. Så då, värmer vi lite.
Den var svårare, den var längre bara för det var större hylsa kändes med en gång. Det blir nog bra. Så nu får du kavla lite där. Ja. Och hur gick det att sätta då? Det gick fint. Ja, vi testar och får ur. Eina har prinsat lite här. Mm. Perfekt. Gött. Här åker bustingarna med ut också. Det är ju perfekt. Så få en tving där bara. Mm. Ibland kan man få sätta ett järn emellan här för att öronen liksom viker ner sig och då nyper ju bara ändå hårdare. Så att, men eftersom det kommer så kan vi lika väl... Mm. Det är ju bara att pressa i dem igen. Det ska gå. Tappa lite. Så, då skadar vi inte den. Ja, den kan man bara pressa i den andra. Ja. Så, vi tar och sätter i den lilla biten. Du kan nog få, om du får den där, det är jag. Vi ser för att den... Vrid pannan. Vi ser för att den sinner lite. Mm. Så, det räcker nog. Spruta för mycket färg i den där ifall det händer att det blir... Kolla där inne. Vad gör vi att det är? Skrapar vi ur det eller? Ja. Det var bara något sånt att det... Är det inte att fixa tid så återkommer vi. Jag kan vända den så lite så ser vi, ja, så blir det lättare att måla. Där inne är det inte lika lätt. Ska du sätta den i gaffeln också? Ja. Så. Jag blir stressad. Nu ska vi se. Men det är nog till långt kvar till frukost. Ja, så vi köpte såna här glaserbussningar som typ har suttit här innan. Det glappar ju lite här i. Sen är det att kärran går ju inte liksom 8 timmar om dagen så att frågan är hur mycket jobb man ska lägga ner liksom. Så vi tar helt enkelt och klipp till 2 såna här mässingbitar. Tappen ska ju vara fast här så att förhoppningsvis så kommer de hålla ganska länge. Nu motar ju den mera så att... Så, det blir nog bra. Ja. Vi får hoppas att det funkar. Vi ska ju borra ett hål igenom här som gör att den tappen ska ju vara låst här i, så den ska inte hålla på att glida här i. Nej. Så det är bara olika sådana här bladmässing eller... Sen kan man tycka vad man vill om detta. Det finns ju bättre sätt än att göra så här.
Men som sagt, hade det varit en maskin som går dagligen så kanske man hade skurit ur och bytt hylsa grejer, men ja, det är svårt att. Vi får se hur det blir. Men förhoppningsvis så kan det funka. Ja, det blir ju sämre än innan eller vad? Det är en specialtapp vi har gjort, eller vi har våran svarvare som hjälper oss ibland. Så det blir en liten specialare. Så, vi ska nu klippa bladmässing. Så vi ska ha runt den här. Så att jag har bara gjort så här helt enkelt. Jag kan bara visa, jag har redan ritat ett streck här, men vi kan se. Jag lägger den så. Så gör jag bara lite så med den. Nu rullar man vidare den. Tills kanten ligger in till. Så. Tills man har fått ett streck så. Och så klipper vi dem. Så exakt som vi kan. Vi ska se här. Så. Nu har vi fått en remsa där. Så. Så har vi bladmässingen där. Så då ska Eina se ifall man har en tillräckligt stor som får plats i hålet. Ja, han bor när vi var nu då. Ja, då har vi bladmässingen här och så kan vi börja trä i dem. Så där börjar den komma i, okej. Okay. Så där. Då har vi nästa här, nästa bladlus. Så, den satte sig rejält i kärnan. Gött. Så då var den äntligen i. Ja, det var gött. Får lite, lite då. Ja, där då. Så då. Ja, ja, vi ser om vi kan få i detta då. Ja. Vi ser lite där. Ska jag pinta även där? Ja, gör det. Du kan ju slå den kanske sen innan. Du tar lite på den då. Så. Tryck i den så långt du kan, där får vi se hur det går. Vart är... Börja med att trycka i tappen. Ja. Där motar den. Ja, vänta. Ja, testa där. Små slag bara. Vänta. Ja. Det lät stumt där. Ja, det var bra. Jag svarar att det är bara så att den brickan passar. Jag vill gärna ha den jäms med. Så då ska jag ta och sätta i smörkopp. Det är smörkoppar här. Så då har jag fått i en smörkopp där, även den på andra sidan. Men så ska jag bara ta så sätta lite i det här så ser det att det funkar. Så vi ska ta bara en stoppskruv den här bulten, för den ska ju vara still som sagt. Så ja, kör på igen. Ser det rakt ut eller? Ner lite. Ja, det är nog, eller det är nog bra. Kolla, ska ni se sådär? Ja. Är det igenom? Ja. Ja. Vi tar en svart bult. Ja, jag satte i en bult där bara så vi ska bara dra åt. Så ska vi bara blåsa bort spånet där också så det ligger och rostar. Ja. Så då ska vi ta bort den här tappan igen. Claes tyckte inte att det blev helt bra, så då ska vi ta bort den hylsan i mitten där och byta den. Det var han dragit av.